Så. Hallå, välkomna till Sjöbo-gänget. Jag hittade test i Cola Light. Visa hela burken. Sen jag runt. Så. Kommer från Tempel Brygghus, det är sen jag igen. De har öl med Tempel Brygghus. Nej, Jonas, du känner inte igen det alls. Färgämne. Men du behöver inte läsa hela det. Ja, det kan man göra. Kolsyra, vatten, sötningsmedel. Öppna nu så vi får smaka. Vadå? Så vi kan spotta ut den igen. Nej! Det är ju light, du gillar light. Chop, chop, jag vill ha burken. Kanske inte gillar den. Jag litar inte på det. Smaka på som iglokola. Jag litar inte på det. Ja! Du har ingen kolasmak. Jo, iglokola smakar det som. Bara lukta på det. Nej! Har du inte riktigt iglo? Åh fy fan vad vidrig. Åh fy fan vad äckligt. Nej, det ska jag. Men den var ju så jävligt. Den smakar bara vatten. Smaka en gång. Fy fan vad äckligt. Åh. Riktigt vidrig var det. Oh. Ja, jag kan hålla med, lite vatten smakar. Lite vatten, vad fan har du för sig? Smaka en gång. Den är inte god alltså, jag lovar. Ja, han säger att den smakar lite vatten. Åh oh, fy fan! Ja, vad är det för skit? Ja, han säger att den smakar lite vatten. Det är ju fan mer vatten än det är cola i den burken. Nej, det smakar lite som iglokola. Jag skulle ha sett den i socker. Åh oh, fy fan, den var... god eller? Men om den finns i med socker. Det är som jag tar min sodastream cola med lite cola och bara vatten och inga bubblor. Jag säger, det smakar ju bara vatten. Hallå, hallå. Ja, det är bra. Ja, imorgon. På måndag. Imorgon går jag. Ja. Nej, fy fan. Ja, men jag vill se den i socker. Ja, 1 till 10, den får 0, eller 1 får den minus 1 till och med. Ja, en 3. Vad äcklig. En nolla från mig ju. Med socker, då ja, kan det vara god. Jag köpte andra med socker och vill ha den burken också. Jaha, jag måste göra den. Den var vidrig. Ja, den var inte god. Men han tycker ju alltid gott i försök. Var den god? Det är bara för att han ska få dricka den. Nej, men det om han får dricka den. Vänd på den, håll inte där nej, uppe. Nej. Ja. Men vi har en fråga till er tittare. Ja, just det. Det har vi. Där jag håller den så här. Om vi får 15 tummar upp denna videon. Ja. Så vi tänkte det här, får vi 15 tummar upp på den här videon så tänkte vi göra en bakvideo där vi bakar och då bjuder vi in en gäst också. Ja, vi bara, får vi inte 15 tummar upp och ger vi inte den. Nej, vi gör det bara om vi får 15 eller mer tummar upp så. Nej, sen. Så, skit. Vad heter det? Fan också. Nej, men om vi får 15 tummar upp och vad heter det? 15 tummar upp så bjuder vi in en gäst och gör en bakgrund. Så får vi se hur det går. Det går totalt åt helvete. Ja, det är på, bara om vi då får, gör vi det på den här kanalen. Det är bara om vi får 50 tummar upp. Ja, och då gör vi den på Sjöbogen. Ja, nu har jag kollat videon hit. Då vet ni. Ja, precis. Så kolla gärna på hela videon. Kolla gärna hela videon. Fan, ska jag sagt det i början. Ja. Ja, ja. Så, men... Ja. Då vet ni i alla fall. Ja. Nej, det är en som håller på att skjuta. Jaffa! Ja, ha det bra, tumme upp, like, jag glömmer inte att gilla premiärdelar. Hej. Hej.